Det har varit en diskussion nu om södra skärgården i Göteborg och ett skjutfält. Den frågan gäller att det aldrig har varit miljöprövat. Och nu har man gått in och gjort det. Och det är inte länsstyrelsen som prövar, utan det är en domstol som heter miljöprövningsdelegation. Och jag har inte rätt att gå in och länsstyrelsen har inte rätt att gå in i den juridiska prövningen. Det är en rent juridisk process som nu är överklagat en annan domstol, miljödomstolen i Vänersborg. Där får vi ge synpunkter i den domstolen. Men det är en missuppfattning att länsstyrelsen beslutar sig. Det här är en domstol som har gjort. Och det är en viktig fråga som vi nu ska se över och diskutera med försvaret och skärgårdsråd, kustföreningar och kommunerna. Livet är alltid fyllt av risker och den diskussionen finns det risker med olika. Det är klart det finns risker. Det finns risker med att leva. Men alla risker kan hanteras och det är just därför som vi finns på länsstyrelsen. Att väga samman olika samhällsintressen. Det kan vara vågkraft, det kan vara havsbruk. Det kan vara vindkraftverk, rörligt båtliv, boende i skärgården, för året runt boende och fritidsboende. Och det är just därför vi behöver en sammanvägd planering som tar hänsyn till olika intressen. Alla kan inte bli nöjda med allt, men om vi har en bra planering så kan vi se till att merparten kommer att bli nöjda och alla kommer nog bli nöjda att vi har en planering så vi kan väga av samhällsintressen mot varandra. Annars blir det liksom djungens lag och det gagnar ingen.